spelade WNBA förra året, hur var det? Det var en otrolig upplevelse. Det var jäkligt kul att bli draftad som svensk i WNBA. Och det är världens bästa liga, så det är alltid roligt. Spelade du i Frankrike i år? Hur skiljer sig WNBA från den franska ligan? Jag ska nog säga att det är mycket snabbare i USA. Frankrike inte, alltså det var verkligen långsamt, men ja, så det är nog den största skillnaden tror jag. Också självklart, folk är alltid större och starkare i USA. Men, ja. WNBA var alltså avsevärt bättre menar du? Ja. Den bästa spelaren du spelade mot då? Alltså Candace Parker är jävligt grym, det måste jag säga, så hon är jävligt bra. Men det var roligt att spela mot Lisa Leslie och de här, så att det är alltid roligt att spela mot dem som man liksom har tyckt om när man är liten. Men Candace Parker är nog den bästa just nu tror jag. Du är ju en väldigt erkänt bra trepoängsskytt. Hur gick skyttet i franska ligan och i WNBA? I Frankrike så det gick helt okej, okay. Det vet du, olika, man får spela olika roller. Det liksom, jag var inte skytt i. Jag kom in som skytt, men så ändrades det under säsongen. I USA så gick det helt okej. Okay. WNBA, när jag fick spela så var jag skytt, så det gick helt okej. Okay. Hur mycket fick du spela i WNBA? Per match ungefär? Det är en dom match. Ibland satt jag ute några matcher, men kanske bara 5 minuter skulle jag säga. Men du är alltså kontraktslös just nu då? Du har inget kontrakt helt enkelt. Vad är det som hägrar? Jag väntar fortfarande. Jag har hört några, jag har fått lite förslag och sånt, så jag ska sitta ner med min agent och prata över det, så vi får se. Vilket land blir det? Det har jag inte bestämt mig än. Så det, jag vet inte, jag får se. Kanske sluta den här månaden och bestämma mig nog vart det ska åka. Så. Finns det något land i Europa som du gillar mer än något annat? Nej, inte direkt. Allting är, alltså, jag vet inte. Det skulle ju vara Sverige då, men men nej, det spelar inte så stor roll. Är ändå ambitionen att ta dig tillbaka till WNBA? Jag skulle ju spela där igen om jag fick chansen. Så. Men jag trivs i Europa, så det är bra som det är just nu. Du gick några år på Georgia Tech var det va? Ja, jag gick på Georgia Tech. I Atlanta. Precis. Längtar du tillbaka till USA? Nej, inte speciellt. Jag kommer alltid tycka om USA och mina lagkompisar och Atlanta, men ja, det är skönt att vara hemma i Sverige igen, så jag njuter just nu. Du ska spela landslaget i sommar. Precis. Hur blir det då? Det ska bli roligt, det blir jäkligt roligt. Det var länge sedan jag spelade i landslaget och jag tror att vi kommer att bli riktigt grymma, och så jag tycker att det ska bli roligt. Du ska spela med en annan storstjärna, Louise Halvarsson. Ja, precis. Jag har aldrig faktiskt sett henne spela, så det ska bli jäkligt roligt att spela med henne. Grymt. Och sista frågan då. Du är från en otroligt kända basketfamiljen Namaka. Hur känns det att vara en Namaka? Jag älskar det. Jag älskar mina syskon, jag älskar min familj. Så det är liksom, det är bara roligt. Det är roligt att vara en Namaka. Lycka till. Tack så mycket.